Accessing data, please stand by. Initializing now. Sensorer, du håller på att gå åt helvete här. Vår pilot har satt sig på självbeställelse om exakt 10 minuter. Ja, jag tror inte att vi kan stoppa ner räkningen. Ja, den har låst sig. Jag tror inte att vi är ensam på den här planeten. Vi måste evakuera all personal som kommer in i båt. Det finns inget annat vi kan göra. Jag har slutkontinuerat.